välkända melodin bocklar ur Bottle Battle. Ni vet väl varför den heter Bocklar ur Bottle Battle? Vi var och spelade i Fängefors Folkets hus en gång i tiden, och då fick jag höra om någon som hade blivit så jävla osam så han stack hem till Svanskog eller vad det var. Vänta om motorsåg för att göra upp. Men det var så jävla fascinerande så det är klart att det måste ju bli en låt utav det alltså. Till I get an